Det som jag jobbar mest med är faktiskt miljö- och klimatfrågorna som jag var inne på inledningsvis. Och de har ju också med FN att göra. Det tänker man inte alltid på när man pratar om klimatpanelen och så. Men det är ju FNs klimatpanel. Ja, och det är FNs förhandlingar, de här toppmötena som nu är i Durban nästa gång, jag ska dit i december. De är i FNs regi. Så det är också en väldigt stor del av FNs arbete. Inom EU så är, jag har sagt det här innan, men är ju klimat- och miljöfrågorna överstatliga. Det vill säga vi kan ofta tvinga länder som inte vill gå med på olika saker till att göra detta. Och vi är i majoritet. Annars hade vi inte kommit så långt som vi har gjort inom EU på miljö- och klimatområdet. Så är det ju inte inom FN återigen, utan man måste bli överens. Varje land i klimatförhandlingen så har ju faktiskt varje land vetorätt. Hela FN måste bli överens om någonting. Det är inte bara säkerhetsrådet som man måste vara överens, utan alla måste vara överens. Och det är därför som det är ganska knivigt att få till ett avtal. Men alltså, jag skulle ändå säga att det är väldigt att FN ändå har bidragit väldigt mycket till klimatfrågan. Det är FN som står bakom den klimatpanel som finns, som egentligen styr hela debatten i klimatfrågan i Sverige och hela världen. Där man har samlat alla duktiga forskare som jobbar med klimatfrågan till att samarbeta och komma till gemensamma slutsatser. Och ni känner kanske till det, men FNs klimatpanel, när de kom med sin rapport för ett antal år sedan nu, så sa de att länder som Sverige och de rika länderna inom EU, vi ska minska våra utsläpp med mellan 20-40%, fast i överspannet mellan 20-40%, för att världen ska ha en 50% chans att klara av att inte öka temperaturen med mer än 2 grader. Hängde ni med? För att inte temperaturen i medeltal på jorden ska öka med mer än 2 grader, så ska vi minska våra utsläpp i det överspannet mellan 20-40%. Och då har vi 50% chans att klara målet och 50% chans att misslyckas. Och då svarade EU med att ta 20% utsläppsminskningsmål, det vill säga inte i överspannet mellan 20-40%. Så man är väl nere på en sådär 20% chans att klara 2-gradersmålet då. Och när jag pratar om 40%, vilket faktiskt är det som vi borde göra enligt FNs klimatpanel, om vi ens ska ha 50% chans att klara det vi tror är nödvändigt, då är det inte många som håller med mig, tyvärr. Men det är ändå viktigt. Jag vill passa på att säga det, för att många tror att Sverige är liksom ett föregångsland på miljö- och klimatområdet. Idag är Sverige inte känt som ett föregångsland på klimatområdet, tvärtom. Det finns 7 länder i EU som vill att EU ensidigt ska öka utsläppsminskningarna till 30% till 2020. Sverige tillhör inte ett av de 7 föregångsländerna, utan tvärtom. Och dessutom så har man under väldigt lång tid förespråkat väldigt hårt att man inte ska göra de här utsläppsminskningarna på hemmaplan. Alltså vi ska inte minska våra utsläpp här, utan vi ska istället hjälpa fattigare länder att minska sina utsläpp och därmed kunna tillgodoräkna det som våra utsläppsminskningar. Och det har också bidragit till att Sverige inte alls betraktas som ett föregångsland på det här området längre, utan tvärtom som ett stort problem. Jag sa det på ett seminarium för någon vecka sedan på en tankesmedja som heter Fåre, som är centerpartistisk, och då blev de väldigt upprörda och sa att nu är du väldigt politisk och liksom det här, ja, då sa jag, ja, men det är liksom svårt att prata om verkligheten om man inte är politisk eller får säga sanningen. Och sen räckte USAs, Storbritanniens såklart, det blir mer rättvisning, Storbritanniens ambassad upphandeln och sa att ja, jag tror inte att det är någon större hemlighet att Sverige betraktas som en stor klimatproblem inom EU nu för tiden. Så det var ju ganska skönt för mig. Men det är väldigt stort problem för Sverige att det får sig så här, tycker jag. Och för världen så. Men vi har ett bindande avtal, som jag sa, på klimatområdet idag. Kyotoprotokollet löper snart ut. Eller inte själva avtalet, men själva åtagandeperioden löper ut. Så det brådskar att få fram en ny åtagandeperiod. Det kommer antagligen inte ske i Durban, men vi måste komma väldigt nära det för att det ska lyckas. Det kommer en lite frågor som måste lösas där. Det här är en bild från Köpenhamn, det är redan 2 år sedan. Då vi trodde
att den här frågan skulle lösa upp sig, att världen skulle komma till säga, ett nytt Kyoto-protokoll eller en ny åtagandeperiod. Men ni ser på, jag vet inte om det syns här, men ni kanske minns den här bilden, hur misslyckade de ser ut. Hur små de ser ut. Det är världens ledare, de klarar inte av det. Och de klarar fortfarande inte av det, tyvärr. De här frågorna är de som är stora stridsfrågor för att det här ska lösa sig. Det gäller handlar om vi ska ha ett Kyoto-protokoll eller inte. Det hade inte EU fattat i Köpenhamn. Trots att utvecklingsländerna och Kina hela tiden sa att för oss är det jätteviktigt att vi får förlängning av Kyoto-protokollet. Så sa EU att nej, men vi struntar i det, för USA är emot Kyoto-protokollet så att vi hittar på något annat istället. Och det var kanske den viktigaste saken för att det här inte gick hem. Därför för dem är det jätteviktigt att vi fortsätter där vi slutade. Att vi bygger vidare på de överenskommelser där vi har, som vi redan har, och där bördefördelningen ser olika ut. Det beror på hur mycket man har i inkomst i olika länderna. Övervakningsmekanismer. Egentligen säger ingen idag att Kina skulle behöva göra mer än vad de har lovat att göra. Utan det USA framförallt är väldigt tveksamma till är om Kina kommer göra det man lovar. Och därför så vill man ha väldigt tydliga övervakningsmekanismer så att alla länder gör vad de lovar. Och det är ju självklart man kan ställa upp på. Den gröna fonden, det handlar om pengar till utvecklingsländerna. Där har vi kommit en rätt så stor bit på väg. Det grundläggande problemet är här att risken är att utvecklingsländerna får pengar i den gröna fonden som de annars skulle ha fått i utvecklingsbistånd. Det vill säga att länder inte höjer sitt bistånd i den takt som de har lovat att göra för att uppnå FNs millenniemål, utan istället lägger pengar här. Det man skulle behöva är givetvis extra pengar utöver biståndspengarna. Även Sverige fuskar i den här skolan och ger biståndspengar till klimatarbete. Och så räknar man det dubbelt, så att säga. Mekanismen för tekniköverföring handlar om att man måste se till att klimatsmart teknik sprider sig snabbt till hela världen. Inte minst till de som inte har råd att köpa den. En fråga om överdrivna utsläppsrätter. Det handlar om man minskar utsläppen i ett land och får utsläppsrätter så att säga över. Alltså att man gör sin hemläxa för bra. Vad ska hända då? Ska ett annat land få köpa den möjligheten att släppa ut mer eller vad ska hända? Och givetvis att vi måste ha ambitiösare mål. Alltså vi måste minska utsläppen med mer än vad vi har kommit överens om idag. För att annars klarar vi inte detta. För sen den här klimatpanelens förra rekommendationer, om det jag sa innan, att vi ska ligga i överspannet mellan 20-40%, så har forskningen bara visat att situationen är mycket allvarligare än vad den var då, och vi behöver egentligen göra ännu mer. Ja. Nu har jag pratat länge, vi ska strax ha lite mer diskussion. Några saker som jag hoppas ni kommer ihåg. EU är underordnad FN och ska följa folkrätten. EU styrka är mjuk, men gör det inte alltid som sagt, men man ska. Man gör det oftast. EU styrka är en mjuk makt. Vi påverkar väldigt mycket genom att inte använda vapen utan snarare locka med demokrati och mänskliga rättigheter och handelsmöjligheter. EU anser att mänskliga rättigheter går före statens suveränitet och för responsibility to protect, till exempel då i fallet Libyen. När EU är splittrat som i Palestina eller har ekonomiska intressen som i Västsahara så sviker vi de här idealen, eller de här löftena till varandra. Miljö- och klimatfrågorna är överstatliga i EU, så det är därför som vi har lyckats komma så långt inom EU och därför som det är så å andra sidan ganska trögt inom FN-systemet, där måste alla vara överens. Och klimatkonferensen i Durban avgörande för klimatfrågan. Såklart. Ja. Ja. Det är en bild på människans utveckling, vi kom från havet och kanske vi sjunker där också. Med den globala uppvärmningen.